Nu kör vi lite off-road här. Ja, det kallar vi lugnt. Ja, men du får nog gassa på här så det inte fastnar. Behöver du inte vara orolig för. Det här sköter jag. Mm. Snälla. Men där får man nog inte stå där. Där är en skylt. Mm. Men det skitlar vi eller? Nej. Det kan vi inte göra. Då ska vi in och bröta med alla andra där då. Jag vet inte. Men du får ställa det här så får vi gå och promenera och titta. We packed the RV, we're hitting the road, seeing new places, adventures unfold. Jeanette and Robert, we're on our way. Glamping Explorer, join our song today. Glamping Explorer, glamping around. Luxury and adventure in every moment found. Stopp! God morgon! Vilken härlig dag! Solen skiner och vi står vid havet. Frikampar. Har det helt underbart. Så här ser det ut här borta. Det är flera som står här. Flera som står bakom oss här också. Helt fantastiskt. Ljuvligt. Har faktiskt tagit fram våran portabla solcell för första gången på den här resan. Och det gjorde ju en jädra skillnad. I och med att vi har 8 meter kabel så kan jag ställa den här. Den tryckte in över 150 watt direkt. Taksolcellerna i all ära, men de hjälper inte jättemycket här nu på vintern. Det är de portabla som man kan vinkla och ja, grymt ju. Ja, jag var glad jag blev att det trycker på så in i bomben. Här står vi och njuter och här ska vi vara idag och ha det riktigt skönt. Jag ska ta fram ett par stolar här till oss strax och ett litet bord. Vilken himla underbar frihet det här är. Ja. Men Jag tänker så här. Vi har kört med plåtisen här ute. ja, hit har vi Vi har kört. åkt här med plåtisen. Det såg ni förra året vi var iväg. Då körde vi faktiskt hela vägen ända upp. Men Grejen är att- det har regnat sönder lite mer nu. Så nu skulle jag inte våga det. Nej, men vi kan ju köra en liten bit till så får vi se. Vi får Ja, ta vi- etapper. Vi ska köra med skoten dit, ja. Ta etapper. Nej, men nu kommer det massa hundfolk och grejer här med jäkla fint pitbullar. Och... väder. Men det är lite kyligt. Så vi har västar och tröjor. Ja, när vi kör är det kyligt. Annars är det kortbyxeväder. Tischa. Ta och filma det här ljuvligt blåa vattnet alltså. Men du, jag tänkte annars vi kunde ta ner hojen här då bara. Nej, det kan du Här bli. får vi en jättefin vinkel. Ja, men det gör jag inte. Jag skojar Du, bara. ärligt talat, Jo. kolla här nu. Och nu lite järv. Hon vill att jag ska ta ner. Kolla! Ja.
Ja, lite väl kaxigt, va? Ja, det är fint. Visst ser det magiskt ut? Ja, du tog av den igen. Det får jag också göra. Men jag vill köra. Jag kan vi inte åka vidare? Jo, vi kör. Vi kör. Yes. Nu när vi väl är ute och då vill man gärna bränna lite. Men det är inte lätt när man har en liten böntjej där bak på bönpallen som har många idéer. Nej, på med hjälmen och dra vidare nu. Nu kommer det vara jättebumpigt så nu får du hålla i dig lite här. Har han varit med traktorgrävaren och forslat något där? Han har kört ner det för stupet här, vet du. Ja. Här har det rasat. Fint, va? Jag går och kollar lite. Mina glitterskor. Oj. Här står vi med hjälmen. Vi får lite ta av, men jag orkar inte få bära den. Men alltså, vilka utsikter. Här bakom mig är det någon som har duschat eller tvättat sig eller något, spelar musik och ja. Hör ni? Det är charmigt på något sätt. Hör du, Robert? Ja. De är någon som är där nere. Han spelade Näcken. Ja. Jag tänker vi bara måste säga bara några ord. Ja, ni får ursäkta med att jag har hjälmen på. Jag kan inte ta av mig den nu. Men det här med frikappning i Spanien, för det är ju här vi är nu. Det är en enorm frihet. Det är fantastiskt. Men det finns nog de som går över alltså, vad man egentligen borde göra för risken för sitt fordon och sitt liv ibland känns det som att de... Och jag kan väl säga så här, nu, utan att överdriva, så är det 80% tyskar som bara dönar ut. De kör väl mest ut den man egentligen inte borde köra, för
dit vill de vara. Det är de vi ser mest Ja. i alla fall. Så man kan ju inte picka ut någon nationalitet eller så. Men Nej. det är de bilarna eller nationaliteterna på fordonen som vi har sett mest. Som är våghalsiga. Ja. Väldigt våghalsiga. Om det är rätt eller fel, det kan inte vi avgöra. Nej, utan det gör får vi vara inte. en. Alla får tänka hur de Ja. själva. Men man bara känner hur... Jag ska vända här ska vi se. Jag ser om jag kan zooma lite där. Okej. Men den första vanen med däcket där bak. Han ser ut som han har tagit liksom klossar av en buske eller någonting. Nej, han står på stenar. Den gråa menar du? Ja. Ja, han har fallat upp med jättemycket stenar på bakdäcket. Ja. Nu kör vi på en sträcka här där det verkar vara... Det har varit jättemycket vattensamlingar och forsat mycket regn och vatten från bergen. Vägarna är väldigt påverkade och vattnet har forsat lite överallt. Men husbilarna kör ut på avsatserna här ute bland... står någon där nere. Han inte får med det. Ändå ganska risky måste jag säga. Det var någon som har kraschat ihop totalt där. Oj. En livsbil. Oj jävlar vad den står snett där. Herregud. Herregud. Ja, jag undrar hur min lilla födelsedagsstrand ser ut. Ja, Där står en där nere. Kört ner. Här har vi också stått och tagit lite fina kort. ja. Många av vägarna Där är nere avstängda. kan inte ens komma ut för vägen är helt förstörd. Den platån där. Ja, Den har runnit bort. ja. Ja, här har vägen rasat totalt. Och sen har vi... Alltså det är ju Men den ett svarta rullskott. där framme har ju stått ett bra tag. För jag menar, han har ju grävt ner däcken längst där ska se om jag borta. kan Så att filma det är det bara det för att komma i fas. Ja, så är det ju. Det är otroligt fin natur. Det är ju lågsäsong. Det är ju inga vanliga spanjorer som är här just nu. Så att man tar väl inte deras strand ifrån då på något sätt heller. Men det är huset på toppet där som ni ser det vita. Så att vägen hålls i schack. För att det bor ju människor där uppe. Så att Ja. det är en traktor här. Så fort det händer något så är de här och fixar till vägen. Bör väl fixas lite till. Men har man en offroadbil så kommer man ju hit. Nej, de här är ju inte värre än våra bilar. Nej, det är det väl också klarat Ja, det. vi hade Om de klarat klarat det. det så klarar ju vi också det såklart. Men så vill inte vi köra med lilla Black Explorer. Inte så riktigt. Nej, det vill vi. Ja, ja. Ja, vi tar en tur tillbaka. Vägen var lerig och dan, men det gick ju bra att köra Men skoter. blir det lite engelsk lunch eller lite bönor, ägg och bacon Ja. och kanske lite stekt potatis till och med? Ja, det ska vi ha till middag. Ja, just det. Nej, det Här fick får jag vi inte. ransonera nu med maten. För imorgon ska vi storhandla. Ska vi det? Ja, det måste vi. Okej. Ja, jag vill inte härifrån så att jag kan tänka mig att hitta vad vi har i kylen. Vi Ja, får det är se fint. vad det blir. Nej. Ja. Är du redo för att åka tillbaka? Ja. Men ska vi testa att dra släpet hela vägen då? Nej, nej. Du knäpp. Nu har vi ju sett hur fint det är där. Tycker du? Nej, Nej, jag skojar bara. det står så bra. Ja, det gör vi. It's a muddy road. Flat tire on a muddy road. Du, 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 du. Jädra, här är vägen riktigt dålig då. Ja, Jag vet inte fan, vi ska... jag har rasat mycket här. Åh, oops, jag vill inte ramla ner det. Hoppla, hoppla. Det är lite jobbigare med balansen. Oj, Men... oj, oj.
En som går barfota här. Herregud. Ja, men är det skönt eller? Ja, detta är skönt. Har du en duktig böna där bak som sköter sig? Hon flänger och far. Ja, härligt. Bra, för då åker vi till stan. Gå på restaurang tror jag. Här får du ta det lite lugnt Jeanette, och hålla dig, för här blir det spårigt. Ja, nu har vi fått några gäster bakom oss. Precis, men idag kan du inte ställt sig lite närmare. Det var inte så känsligt. Jag kan ju inte ens få in motorcykeln. Det är inte våra mark. Nej, det spelar ingen roll. Han står väldigt nära. Ja. Med. Ärligt talat. Det är integriteten. Ja. Han kanske tycker han känner oss. Ja, jag vet inte. Måste du köra på insidan Robban? Sorry. Ja. Men herregud. Så, då är vi hemma. Det är så gött att bara slänga sig i sängen när man kommer hem och man är trött. Vilket äventyr. Kolla utsikten jag har från min säng. Härligt. Helt ljuvligt. Det här är lyx. Man tänker på emellanåt. Oj. Här måste jag in. Ja, går du in där? Vilka sangrior. Underbart. Det var nog en av de bättre hittills där. Skål. Skål hjärtat. Vi är i vi är i Mojakar. Mojakar som man säger. Mojakar säger vi på göteborgska. Men... Nej, Mojakar säger vi på göteborgska. Mojakar säger engelsmännen och det här. Men det är riktigt nice. Nu har vi beställt in en hel del tapas. Massa godsaker så nu ska vi smaka och äta här. Nu ska vi verkligen njuta. Jag ska gå och ostar. Ja, Robban, du kan filma lite. Så kan jag äta i lugn och ro. Vad taskig du var. Jag vet vad jag ska göra. Jag ska skynda mig nu. För annars så brukar allting ta slut när jag är inne i uppdraget. Ja, nej, men solen skiner på och det är underbart. Vi njuter av fricamping till max. Nu lägger vi pengar här. Ja, vi beställde lite tapas. Vi tog 5 rätter. Vi tänker att tapas brukar ju vara ganska små. Eller? Jäklar. Det här är tonfisk tartar. Vad där vet jag inte vad det var. En köttbit. Ja, och vi har beställt reben och chicken tacos. Och, ja, hur många rätter var det? 5. Herregud. Våra idioter. Nu är det bara mumsa. Ja. Tack då. Ja, bra. Vi kanske fick nu emellan då. Ja, här ser ni i alla fall 2 rätter till alltså. Och varför vi blev så... Ja, men vi tog flera 5 stycken eller vad vi nu tog stycken. Det var för att de kostar bara 3 euro. 3 eller 4 euro styck. Så att vi tänkte de är nog inte så stora. Men nu börjar vi bli mätta här. Jag vet inte hur många vi har fått. 5. Är det så? Ja, så. Mucho. Oj. Vad är din nu då? Beef taco och jag tog chicken taco. Perfekt. Ja, här njuter vi, som ni kanske förstår, underbar utsikt. Lite folk, havet glittrar där bakom. Hur mysigt som helst. Ja, nu kommer kassakistan. Notan. Och den slutade på... Da. Nu ser jag nog inte det, men 47,50. Ja, men sangrian har ju både dyraste. Var sangrian den dyraste? Ja. Ja, men den var den godaste också. 15. Nej, det var den verkligen. 15 euro. Men du ska ju alltid ha det dyraste. Men vi fick i bonus. Ja. Eller, vad är det? Jag tror det är någon Limoncello. frusen limoncello. Wow! Men lite lyxigt. Alltså den här restaurangen kan vi verkligen tipsa om och rekommendera. Jag ska skriva vad den heter här. Riktigt bra. Underbart gott allting.
Vi kör en tvättdag idag. Lite egna medel såklart. Perfekt att ha en spann som Robban älskar. Här är en perfekt plats att tvätta bilen, tömma kassetter, fylla vatten. I Aguilas Anebal. Nu är du allt nöjd, va? Ja. Ja, jag ser det på dig. Äntligen. Du är så koncentrerad och älskar när skummet kommer fram här, va? Har du några speciella tips eller? Den här svampen Ja. är den bästa. Ja. Nej, men det här keramiska medlet är så skummande och det behövs inte så mycket. Nej, grymt är det. Det blir så jävla bra. Black Explorers Babies. Den är min. Får vi ta hojen sen också. Ja, men den har jag, det ska jag göra i lugn och ro. Nytvättade fin. Fasen. Det är så roligt att fota också då. Jag kan inte låta bli. Vi ser om vi får någon bra bild här då. Det kan vi nog få. Ja, efter våra slingriga vägar på längs bergen ner mot Cabo Regato kommer vi in i byar, för det är som sagt lite omlightung, ombyggda vägar, avspärrade vägar, och vi har riktning Almeria här då. Almeria, skolor, och vi kör längs med ett berg i en by. Ja, men det är berget vi kör. Ja, det var tajt. Och jag får ju alltid ont i magen av det här. Jag får panik. Jag tycker det är spännande. Ja, du tycker det är spännande. Det är ju ett Oj, spännande. det var en riktig kruskebulleski. Nu kommer du väl slå i, men nu kanske vi kommer upp på en här ser ni ändå att vi kör på ett berg. Mer eller mindre. En by och ett berg. Ja, vägarna tar olika vägar. Vägarna tar olika vägar. Ja, Jeanette, det stämmer. Men min GPS-koordinator tar oss på spännande äventyr. Här har vi en gång i tiden odlat zucchini. Där inne är det tomater nu. Här åker vi bananplantslingen. Här har du plastik och alltså... Plastico fantastico. Ja. Här har vi grejer. Blåser i plasten. Nej, men det är väl lite roligt när man kommer på villovägar. Men någonting som jag vet inte om alla ska vet du om. svänga här? Ja, mamma. Men jag vet inte om alla vet om det. Men Spanien förser ju Sverige och Norden med det mesta av grönsaker. Mm. Inte alla som tänker på det kanske. Kanske. Cabo Regato. Här står du. Har vi spetsat in oss på en ställplats för en natt. Men vi ska hälsa på bara en odling här borta först. Ja. Nej, men det är så mycket sådana här odlingstält. Så man ser inte skillnad om det är havet eller vad det är som blänker.
Det är så stora ytor. Kan man se in här vad det nu är, kan vara för något där innanför som växer? Tomat. Nej, Det var det det? Jo, det var tomat. Det var tomatos, okej. Här är någonting annat. Ja. Men då har vi på GPSen här nu då 3 minuter kvar till våran destination. Det ser väl lite exotiskt ut detta. Är det öppen eller? Det är ju husbil eller? Ja, här finns plats. Ja, är det någonting du känner att här? Ja, vi ska väl tvätta och duscha idag. Ja, finns det tvätt här ser väldigt svårt ut att om det finns. Ja, vi får köra in och kolla. Ja, här hamnar vi. Ett trevligt ställe. Plats, fin plats ändå. Väldigt trångt. Det är det. Nu tar vi och kör lite disk. Här är tyskar, här är fransmän, belgare. Ja. De var stora, ja. Ja, men kanske var bokad. Men lite mysigt. Duscharna där. Det syns inte så mycket. Robban är överste diskare här idag. Ja, det som är nackdelen här är ju att man får tvätta och diska i kallt vatten. Det är kallt vatten, säger Robban. Robban säger att det är kallt vatten och diska, det är inte bra. Det är lite tråkigt. Ja, det tycker jag är pissdåligt. Vad sa du, darling? Tycker du det? Ja, jag tycker det är pissdåligt. Ja, där fick vi det rätta ordet, pissdåligt. Ja, men det tycker jag. Nej, men det håller jag med om. Det blir ju inte rent. Nej, Det är ju det. du kan inte stoppa dem heller med en sån här. Ja. Vad fan? Inte svära så nu. Ja, nej. Då blir det att man slösar vatten istället. Ja, Och det är ju inte bra. då får vi hoppas att det är varmt vatten i duschen i alla fall. Nej, den är gratis och det blir kallvatten. Den är gratis och det blir kallvatten, säger Robban här. Jag såg en sån liten rolig bil här. Måste gå och kika lite. Den var ju lite fin. Ha? Red wine vinegar. Mix all together then blend. Det är någonting, det står recept här ja. Ja, carpaccio står det där också. Ah. Det är ingen kall soppa i det. Ja, men det var lite häftigt. Filma här nu här så har vi ju hela receptet. Det är ju 3 olika. Sangria. Ja. Men en så... Blanco. Vad är det då? Är det någon dressing kanske? Garlic and almonds and massa grejer. Ja. Men det jag ville säga. Ja. Ska du bara filma en sak? Sangria. Har du hela nu? Jag tror inte du fick med riktigt hela. Du står ju där. Den är ju ända hit. Jaha. Ja, det är här man kan tömma och fylla. Ja. Ja, okej. Ja, det stod att det var 5 kronor där. Ja. Här känner vi igen oss nu va? Ja, Här har vi ju... nu kör vi ner. Om ni ser inte det där uppe, men där uppe är snö på topparna, bergstopparna. Jag tror de där hemma skiter i snö. Ja, där skiter i snö. Väldigt fint, alltid så himla fin färg på vattnet här. Här kommer En vågen. norrman. Ja.
Ska vi vända här direkt eller köra lite till? Kör du då så tittar vi, annars kör vi. Kan vi ta en god frukost här? Ja, det kan vi göra. Här har vi salt. Ja, det går inte att filma rutan, är Nej. helt sandig. Ja, jag ska torka den innan jag åker. Här är det. Antingen kör jag ner och ställer mig bakom här. Ja, gör det. Det här var väl fantastiskt. Precis vid Saltberget här. Kolla vad läckert. Ja. Här var det rejäla vågor kan man ju säga. Läckert. Här står jag gärna och gör färdigt min film. Ja. Ja. Lyx. Det märks ju vad du sitter och äter här. Här dammsuger jag och det är chips och det är grejer. Är det så? Ja, ja. Så är det när man bor i världen. Att man inte kan öppna munnen. Att det blir smulor lite här och där. Ja, det är sant. Det får man ta. Frulle. Baguette. Fouette. Och potata. Jättegott. Tomater. Och så... När man, det enda som är det så jäkla vackert, men man är ju inte badsugen alltså. Och det är många grader det är här. I vattnet. Men man kan se ju lite gladare ut. Det är varmt och skönt alltså, att sätta sig ut och sola lite och så kanske man vill gå ner och få sig ett dopp här. Ja, det kan man vilja. Ja. Men Det är hard work. jag får äta min frukost. Jeanette måste jobba lite till bara. Jag älskar att vi kan ha sån dubbelexponering här. Jag ser det i gånger 2 då bara. Härligt. Dubbelt av det bästa. Ja. Ja, vi stod ju på campingen i natt och vi tar ju inte el på campingar. Väldigt sällan, om det inte ingår. Vi stannade ju här. Jag har 77%. Jeanette sitter och laddar datorn med invertern och det trycker ju på lite på användningen. Men jag tänkte, nej, jag testar. Jag tar fram den här när vi ändå står och chillar lite här. Har tagit en liten frulle och bara jag lägger den där nu så trycker den in nästan 170 watt på en 180 portabel solcell. Så det är grymt bra. Riktigt bra. Visar på en bild här hur mycket vi laddar på just nu för tillfället. Body's tired, feeling faint. Where can I lay myself down? Eyes are red, buzzing head. Someone stop this sound. Nu plötsligt kunde man tro att det var vi som var turistmålet här. För alla står och tittar på bilen. Nej då. Det är en guide som ska berätta någonting här nu. Det är säkert sådana här guider man kan ta med Get Your Guide. Den här appen som ni vet jag pratar mycket om. Ja, det är klart. Du kunde varit med och lyssnat där. Det har varit intressant. Nu håller jag på att ladda ner en film
med denna spektakulära utsikt som vi har idag. Alltså det är ljuvligt sätt att sitta och redigera och grejer. Men jag ska berätta en sak. Den här lilla dosan har förändrat allt. Alltså det är så jäkla underbart. Wifi.se, våran nya Hybrid Traveler 5G router. Alltså jag kan göra uppladdningar på nolltid numera om man jämför med vad jag har gjort förut. Här kan man sitta medan Robban sitter här och njuter. Och jag sitter här i soffan. Så jäkla lyxigt alltså. Jag är så glad för det. Så ni som funderar på en router, wifi.se. Jag är supernöjd. Här har vi frikampning i Cabo de Gato. Det stod ju bra. Ja, det är sådana som har gjort Ja, det är bergen här uppe. Man vill vandra och... Ja, det är inga små bilar heller. Nej. Fransmännen har ett litet eget community där, va? Mm. Man har byggt ett camp där med. Det är den blåa bilen som körde där uppe. Ja, nej men nu är det väl om vi ska köra in och se om vi kan stå här då. Ja, det kan vi ju där inne om vi vill. Vill vi det? Eller så står vi borta vid havet. Men jag står hellre här än på den leriga platsen. Ja, det gör jag med. Vi kommer rätt in här för de har ju gärna gjort. Hundra ligger ju i vägen där. Ja, okay. Och där känns det som att de har blockerat lite. Får man köra så får man flytta på sig då. Eller så får jag testa att köra in. Vi kan backa en sväng till. Vi kör neråt igen. Ja. Men det var inga svenskar här, va? Nej. Tyskar. Mycket tyskar. Alla är så glada. Det är roligt. Nej, vi lämnar detta. Platserna. Det blir liksom... Det här är en frikampning. Men samtidigt är inte den här frikampningen som vi är intresserade av. Nej. Vi gillar att stå där det känns som att man är i naturen och lite mer fritt. Det här blir ju lite campingkänsla ändå. Ja, lite så. Man står och häckar ihop här. Ja. Det är en annan sorts frikampning än vad vi gillar. Här är ju mer en frikampning som vi tycker är... Den är längs med en väg, så på så sätt blir den ju inte sexig, men man står lite mer för sig själv känns det. På något konstigt sätt. Svårt att förklara den känslan. Den Mercan var snygg, ja. Lite låg. Kjolpaket. Ja, snygg. Men här då? Bakom den Kartagon. Eller Morello är det, va? Det var lite... Här har de hittat en bra spot. Om det går. Vi såg att våran favoritrestaurang var öppen. Så... som vi har varit en gång förut. Där är skyltar förbjudet. Ja, men vi får ju alltid äta mat. Det här är nackdelen på Spanien. Mycket skräp, glas, smuts. Tråkigt på många ställen ser det ut. Det är ju inte alltid vi visar så mycket av det. Så det är inte så roligt att se, men så här ser det ut på många ställen.
Väldigt tråkigt. Så vänder vi kameran så får man se det här fina istället. Och de eldar i båten där, de grillar. Tysken som stod längst fram här, han pekar åt oss att åka fram här. Men då är det så här. Här tar vi upp mycket plats, Robert. Ja. Vi får stå på lången. Vad menar du på lången? Antingen backar jag in med släpet. Och då har vi utgången åt fel håll. Då blockerar vi ju innan. Nej, om jag backar ut släpet Jeanette, Ja. så står vi precis som ingen. Ja, men då gör vi det. Du kan detta. Nu går vi in, lunchar, hittar något mysigt. Robban är snabb. Men nu står vi här. Vi ska ta någonting att spaska på i alla fall. Jag tror att vi behöver lite i kroppen för att få lite energi. Vi har ändå stått och... Jag har ju grejat lite och försökt att få upp en film idag. Ja, jag har smaskat lite gött. Ja, du har gjort det. På det Men det var skönt att komma hit tycker jag. Ja, och filmen laddas upp så jäkla fort. Jag är så himla nöjd med wifi.se. Men det är inte det vi ska prata om nu. Utan vi pratar ju mycket i den här videon om det här med att frikampa. Och hur det är att frikampa i Spanien. Det är ju mycket annorlunda än vad det är hemma. Det här är ju liksom... Är det? Ja, nej, det är det väl kanske inte. Nu är det ju så mycket lågsäsong så folk ställer sig lite hur som helst här. Så är det bara. Ja, och det är väl inte alltid rätt. Men det som är lagen i Spanien det är att du får inte campa men du får alltid sova i ditt fordon. Så in med fotsteg och sånt. Och det gäller ju hemma med faktiskt. Ja, och ta med sig sin stol och ta den längre ut ifrån platsen och sånt där. Ja. Och vi vet att vi är lite busiga emellanåt. Vi gör lite annat än vad man alltid bör göra. Men så vi plockar alltid bort sakerna innan vi lämnar bilen. Det gör vi alltid. Och här kommer Jeanette. Gracias. Fick Jeanette sitt glas vin. Ja, jag ska ju köra lite och vi ska smaska här lite. Men vi tänkte avsluta den här frikampingsvideon från Spanien. Ja, det tänkte vi. Och som sagt, vi ska inte stå där vi står nu. Vi står ju här bakom med bilen. Helt perfekt galen plats till restaurangen. Vi ska åka och ställa oss på ett ställe där borta där det är mer lämpligt att stå över natten. Men jag är jätteglad att ni har varit med oss i denna veckans vlogg. Hoppas att ni har fått lite... Ja, ni har fått se lite hur det funkar här i Spanien när vi är ute och åker och när vi är på ställplats och när vi är på fricamping. Ja. Och vilken sorts fricamping vi tycker är bäst, det tror jag ni har börjat förstå nu. Helt klart. Men glöm inte gilla, kommentera. Var inte rädda för att skriva lite vad ni tycker själva om fricamping och sådär, för det är ju ett hett ämne. Men glöm heller inte att prenumerera. Och hypa, men jag ville bara säga innan Robban där matade på. Det är ett superhett ämne det här. Så att det här kan bli en jättekänslig film. Ingen aning. Men jag hoppas att ni ändå tyckte om. Och vill fortsätta se nästa vecka. Och i nästa vecka så ska vi göra något annat spännande. Jaha, har vi kommit till utmaningarnas video nu eller? Snart är vi där, då ska vi börja göra aktiviteter. Ja. Så häng på nu och prenumerera som Robban säger. Och hypa. Ha det gott. Hej. Jag kan inte få plats här heller. Nej, vi får se. Här har vi kanske mer fricamping i Varsågod. Ja, men det är lite... Ja. Här var härligt. Här känns det som ett tryckdäck när vi kommer ner, va? Jag står på den där kanten om vi vill. Ja, det kan vi. Eller så är det någon som står här ute. Kanske bättre på den kanten där som inte står i gruset. Det gör ingenting, vi står på insidan. Det är jättebra. Ja, de har ju kört ut där till och med. Ja, det var ju det jag precis sa. Ja, vi vänder här då i så fall. Eller så står vi här också. Här bakom här bara. Antingen backar vi bredvid han där. Ja, det gör vi. Ja, så gör vi det. Ja. Här hamnar vi. Här njuter alla.